Okej, dags att komma igång igen. Vi hade en liten bit kvar på Emacs live-codings-biten. Så vi hade precis visat att vi kunde implementera recip med hjälp av konjugatmetoden. Så vi får alltså A och B med motsatt tecken delat med M2 magnitud. Så kvadraten på magnituden, alltså storleken på absolut beloppet av komplexavtalet är a kvadrat plus b kvadrat. Och vi hade just testat den på ett par värden. Om man gör 1 genom 1 genom 1 plus i så får man 1 plus i. Okej, men det vi ville komma till som vi skrev längst upp i den här filen. Ska söka lite längre bak. Där. Det var att vi skulle vilja använda de här potensserierna med komplexa tal. Så vi vet redan att vi har potensserier med reella tal i som fungerar. Och vi kan definiera hjälpfunktioner. Jag har gjort det här nere. XF, SINF och COSF som vi redan gjorde i kapitel 6, vecka 6. Det jag då tar eval, alltså polynomutvärderingen som tar de 20 första termerna i serien av E respektive S respektive C som exponential, sin och cos. Och så summerar den de termerna. Alltså koefficienten gånger x upphöjt till 0, x upp till 1, x upp till så vidare. X upp till 19 eftersom det är 20 termer. Så vi kan testa vad är exp f av 1. Vi kan prova att jämföra det med den inbyggda Haskell-funktionen exp. Och vi har alltså 20 termer räcker för att vi ska få precis samma noggrannhet som den inbyggda. Okej, så vi kan beräkna sin cos. Ja, vi kan också testa någonting i stil med vad är sin f av pi? Ja, det blir inte exakt 0, men det blir bra nära 0. Så det här är alltså en ren polynomuppskattning av sin med hjälp av en Taylor-expansion runt 0. Och trots att vi är tre steg bort från nollan så har det här polynomet lyckats approximera så väl att det är 10 decimaler korrekt när vi kommer ut till 3,14. Okej, men hur blir det då med xf av i? Om vi säger in ett komplext tal här. Ja, som du ser så xf är anpassningsbar. Den är polymorf. xf har en typ, ja, för varje kropp S, det som heter field på engelska, så har en funktion från S till S. Så om vi skickar in ett komplext tal så får vi ut ett komplext tal. Och då kanske det inte är helt uppenbart att man förstår vad C av dessa två siffror betyder. Men vi kan jämföra med våran cos av 1. Och då ser vi att alla de synliga decimalerna här stämmer överens med realdelen av e upp till i. Och motsvarande sin f av 1 ser vi då att den här uppsättningen siffror stämmer precis överens med imaginärdelen. Så det verkar ju då som att det finns xf, eller ja, vi har konstaterat att xf av i är lika med c av sin, cos f av 1 och sin f av 1. Och det kunde ju vara intressant att se då om vi skalar om i här, att vi gör till exempel pi gånger i istället, om det fortsätter så också. Så att omskalning, ja, det kan vi ju påminna oss om kanske då att vi hade en funktion scale i våra vektorrum. Komplexa tal är vektorrum över de reella talen, eller komplexa tal över ett fält A är ett vektorrum över fältet A då. Då den funktionen är inte särskilt svår att definiera och vi har en skalfaktor S. Vi har ett komplext tal bestående av en realdel och en imaginär del. Så inte helt förvånande så multiplicerar vi både realdelen och imaginärdelen med skalfaktorn, precis som vi gjort på andra typer av vektorer. Så låt oss se om den här scale C
Har vi scale C av pi av i till exempel. Alltså realdelen 0 och imaginärdelen pi. Så enligt vår hypotes så borde då exp f av detta värde, alltså exp f av pi i, vara -1. Nämligen cosinus av pi, vilket är -1, och sinus av pi, vilket är 0. Och som ni ser, till rätt många decimalers noggrannhet så stämmer detta. Faktum är att vi kan kosta på oss några decimaler till. 30 termer istället. Och då får vi exakt -1,0, 0,0. Alltså det avrundas till samma double. Så att det här är kanske inte ett bevis för att e upp till pi i är lika med -1. Men det är ju en bra hint om det i alla fall. Okej, okay, så att det vi lär oss av det då är att om man har potensserier skrivet på det här generiska sättet, att de fungerar för varje kropp, så kan vi använda dem både för reella tal och för komplexa tal och även för andra typer av värden. Det här värdet har vi just räknat ut och kommit fram till att det blev, vad var det vi sa, C minus 1, 0. Och det faktum är att vi kan, ja, matematiskt sett så brukar man kanske skriva det exp pi i bara. Bara typerna blir inte riktigt rätt om vi gör det eftersom pi normalt sett är ett reellt tal då. Men det som är, en sak som kan vara intressant att veta med det förutom att potentierna fungerar, det är den här kopplingen mot Laplace. Och orsaken jag vill koppla dit är att vi rätt ofta har differentialekvationer som involverar sinus och cosinus. Och även om man nu kan slå upp i en tabell vad sinus och cosinus har för Laplace-transform, så om man bara kommer ihåg hur man transformerar exponentialfunktionen så behöver man inte komma ihåg det. För vi har kommit fram till den här regeln, alltså att om man har a gånger i, exp av a gånger i är samma som cosinus a plus i gånger sinus a. Ja, då kan vi också komma fram till att exp av minus a gånger i blir fortfarande cosinus a, alltså cosinus minus a och a är samma eftersom cosinus är en jämn funktion. Sinus är däremot en udda funktion, så sinus av minus a blir minus sin a. Du ser att vi får minus i sin a här. Och som ni ser, om vi plussar ihop de här två ekvationerna, vad nu skriver det? Ja, det kanske ser bättre ut med scale för då blir det typ korrekt också. Scale a i plus x scale minus a i. Det blir alltså de två sintermerna tar ut varandra och vi får 2 gånger cosinus a. Och det betyder att vi kan definiera cosinus som ett medelvärde av 2 stycken exponentialfunktioner. Och varför är det intressant? Jo, för det betyder att om vi vill göra Laplace-transformen av cos i en punkt s så kan vi säga att jaha, det är ju faktiskt samma sak som Laplace-transformen av, ja, den här funktionen då, exp scale ai. Och alltså, i alla fall, den här funktionen kan vi Laplace-transformera istället. Yes, vilket med hjälp av linearitet gör att vi kan använda våra vanliga transformer för våra vanliga transformer för exponentialfunktioner, alltså få de här rationella uttrycken. Okej, men vi behöver inte gå igenom detaljerna på det här. Det finns en av tentafrågorna som också har lösningar från om det var nu förra eller förra året som ger det här som en hint. Och sen kan ni träna på det eller läsa igenom den lösningen där. Det här var den biten livekoden jag tänkte ha och nu så kommer vi återgå till lite Jamboard. Jamboard för 8.2 där jag kommer att prata lite grann om hur tentan brukar se ut och vilka typuppgifter det är. Och så kanske vi hinner lösa en eller två uppgifter.